Ska jag berätta om morgonen? Ja, gör det. Jag försov mig. Inte jättemycket, men en halvtimme. Dock hade vi ändå lagt hyfsad tid. Men det var mycket som gick fel på morgonen. Jag glömde lite saker. Jag glömde kameran bland annat, så jag fick springa upp igen. Lite orolig. Ja, vad tufft. Men nu är vi här. Hyfsad tid. Byta om. Jäkligt fin dag, måste jag säga. När går starten då? 8.55 går starten och klockan är nu typ 07.30. Så det är bara att göra sig redo. Kommer vi in i trailern ens? Nej, vi ska hitta André Högberg först. Ja, kul om vi inte gör det. Han har försovit sig. Kul. Bra. Bra. Nu! Jag glömmer ju bort det här alltså. Men det känns väldigt, väldigt bra nu. Nu är jag preppad, klar. Det är bara att rocka. Vi ska rulla ut mot starten snart. Ja. Precis. Jag är redo. Härifrån, trailerområdet i alla fall. Trailer redo. Ja. Kul! Ska vi rulla då? Vi rullar. Du kör 450. Du. Ja, jag kör 450. Det är som gillar det här. Alla var folk där. Trodde jag skulle vara själv. Du är varm när du puttar lite. Ja, jag håller på att svettas. Ja. Nummer 6. Va? Nummer 6. Hur? Vilken nummer? Ja, men jag har ju 5-6, så 16 ska ju vara att jag är på 6. Vill du ta på kanten här eller i mitten? Eller? Jag tar längst bort. Ja, ah, okej. Okay. Där har jag besiktat. En lång promenad. Ja, verkligen. Jag tänker inte knuffa den åt dig. Nej, nej, nej. Nej, men det här är uppvärmd. Det ska bli kul. Nu då, här är du. Jajamän. Ja. Det blir ju bra det här. Ja. Det är lite blött rakt fram för dig. Men... Håll lite avstånd för annars blir du helt nedplaskad, ja, i brillorna. Du har rätt. Han hade varit här och rekat innan. Ja, tagit sämsta platsen. Hur såg det ut med vattenpölen? Man kan slida på högersidan, bara det inte är någon som precis dumpar. Alltså det finns ju några här som kan vara i vägen. 45 grader framför dig, då blir det helt nedplaskad. Ja, det är frågan. Vad hade du för lifehack? Oh, kolla! Oh, vad gött! Skiljer i allo. Jajamän! Fikarunda. Jag kommer flytta och stå bakom de som startar här. Okej. Okay. Ja, men nu har jag lite pulsen då. Det har jag. Ja, det har du. Absolut. Jag går i första starten här. Ja. Starten igår, det är helt sjukt. Ja. Det är galet. Man dånar i marken. Ja, det här går bra det här. Tror du det? Ja, fan. 3 timmar är rätt länge, men det fixar det. Ja. Så har vi cirka 30 sekunder.
Det står ju rätt färskt i starten i alla fall. Det står ju ganska stopp i första kurvan. Ja, och sen är ju den där kurvan är röda. Men den blir grön. Jävlar vad mäktigt! Kul att se pappa köra. Ja. Kör du motorcykel på spelet? Nej, jag kör bil. Jag kör bil. Jag springer. Fy fan vad grym du är. Jag har aldrig varit så. Aldrig. Och du vet, det sista varvet, du var precis på håret. Ja, vi står det så. Jag spettade på så hårt jag kunde, men du vet, det går inte. Nej, men alltså det var perfekt. Ja. Du skulle inte kört fortare ändå. Det skulle ju gått åt helvete. Nu börjar det regna. Ja. Ja, jag är så jävla... Kom med barnen! Hey! Barnen! Jag är med. Bra jobbat! Ja, vi måste filma det här. Oj! Hur filmar man? Du bara riktar mot det du visar. Ja, jag har åkt ett tag. Den här är okej. Okay. Ja, jag är så trött. Hela kroppen. Ja,
det där trodde jag inte när jag kraschade på andra varvet här. Ja. Jag slog mig här, så jag kände direkt att det smällde. Kanske inte vill ha någon handskar då? Nej. Ja. Bra barnen! Det här var det roligaste, bland det roligaste. Jag har sett dig hela tiden. Du syntes överallt. Där stod vi. Coach, vad säger du då? Jag är stolt. Ja, vad kul. Det är därför jag gör det här. Alltså, benen, jag har sån kraft. Totalt borta. Ja, han höll på att tappa den här när jag kom hit. Så. Visa händerna än, va? Jag vet inte. Det är lite skavigt. Det där får man titta till lite. Om man ska göra. Eller så är mina fingrar som inte fattar. Men du kanske inte har tränat upp händerna. Nej, men jag tror jag lånade vantar av dig. Vad sa du? Jag lånade vantar av dig som var lite så här uppruggade. Jag tror det är de som mötte det. Vad tyckte du om de sista handskarna du fick ha med? De var bättre. Var de bättre? Ja. Men du är ju skadad själv redan. Och du vet, jag kraschade på den i andra varvet. Den som jag tror. Då tog jag i mer med den. Ja, då var du trött där. Ja, men då blev jag både trött och fick det här. Så det här har ju skapat till liksom tre varv. Men, det här är fan det roligaste jag har gjort. Ja, du var sjukt duktig också. Absolut det jobbigaste jag gjort. Just eftersom man pressar sig. I en timme pressar man sig där man inte vill. Men det, trodde du det här om dig själv då? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Tiden, du har ju det alldeles strax. Men vi är fint och kommer. Han har tagit 2 sekunder på Filip Eriksson. Det är känslomässigt att vara där. Storbritannien på andra plats alltså. Det är så många gånger jag har känt bara, fan du känner mig ja, ganska ja, och vi ska komma ihåg att vara Filip eller Holkopp har ju varit lite på än vad jag vet. Trött. Och blir så slaktad. Ingen av dem har varit i depån ännu, utan det är bara Anton Elfsson som av dessa flera som har varit där. Det var Holkopp och Filip Bengtsson är fortfarande inte inne i tankningen. Eller har inte varit där än. Så märkligt liksom. Vi snackar säkert 20 gånger nu på de här 3,5 timmarna. Jävligt märkligt. Men jag är så glad att Hamish McDonald som fyra just nu, sedan följer Rickard Hansson som femma. Och där är det 2 sekunder ner till Viking Lindström som ligger då som sexa. Adam Andersson uppe som sjua, han har förbi Hesko. Jag kan rekommendera den här tävlingen och utmaningen alla dagar i veckan, för det är så jäkla häftigt att vara där ute. Och nu ser jag Niklas Persson komma in här också i hästskon. Han har också varit lite på vad jag vet. Tack för att jag vill göra den här. Det är väldigt fin ut när vi börjar surra om den här. Utgången på hästskon, Adam. De åker ju, det är så lätt och mysigt ut när de åker. Varsågod. Jag höll på att fixa med slangen här. Den hade lossnat, så jag tror inte ljudet någonting var bra. Det är det tog säkert en timme innan jag drack bort det. Jag har upplevt tillräckligt ändå. Nu behöver man inte åka på en duro. Jag finns inte att komma in med resultat alldeles strax. Jag ser det bara. Säg någon! Då får vi snart varvning alltså från Albin Ibbasson.